Hej hej och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till ett snitt snabbrace. Jajamän. Ja, det här är ett eventrace. Och vi kör Lambon. Jag tänkte att det kan passa på sin plats. Så nog snackat, in i smeten gott folk. Yes. Oh shit. Kör nu. Fan vad... Han var inte jättepigg i starten, men vad fan. Don't screw this up nu, Tompa Gameson. Snälla, rara. Fast han... so far so good. Jag ska inte sagt så. Men... ja, men hur har ni haft det hittills i sommar då, gänget? Jag är en sån här person som inte är jätteförtjust i värme, så de här början av sommaren här under juni, det var lite väl varmt, men nu tycker jag det faktiskt är lite bättre. Och ja, som sagt, nu är det lite behagligare, dock inte i YouTube-studion, det kan jag meddela. Det är ju förbannat varmt här, men det är bara för lampan lyser så här, det är bara för att jag ska se något. Keylighten blir jävligt varm, dock även om jag inte kör med kameran nu, för kameran är röva. Åh, jävlar! Men ni får titta på mina fina bilar istället. Det här går ju riktigt bra, men vi har en som ligger jävligt Aki här innan. Och Aki röva sa det. Okej. Bromsa in nu då. Oho. Nu då. 10%. Det här är ett långt race det här. Herregud, vilken... Blir det ett fan om det här kan klassas som en snabbrace? 10 jävla procent. Där. Nej. Ja, vi drar iväg. Håller sig på avstånd igen här nu. Vi drar ifrån. Jajamän. Men. Vi kan inte hoppa hej. Eller vi kan inte säga hej innan vi... Vi kan inte ropa hej innan vi är över bäcken, heter det så. Det går ju riktigt bra det här. Det här är nog en av mina bästa bilar jag har. De har någorlunda bra... Och jävlar, de är nära. Ja, men någorlunda bra... Ja, men käkar sig fast i backen ordentligt och allt sånt där och allt vad det innebär. Här då, nu får vi dra ifrån. Och... Oh! Satan, vilken lagspike! Var kommer det ifrån, tro? Nu då. Och sen... Så där. Ja, den här är bra. Den här är bra, den här bilen alltså. Jag ser ju inte bilarna på minimappen. Jo, det gör jag fan nu. Det ska jag försöka råda bot på. Så, nu ser vi inte dem. Jag vill inte se dem på minimappen. Nu... Ja, vi har inte ens kört en fjärdedel av det här racet. Det var 22% än så länge. 23%. Åh! Helvete, Lars Olof. Nu. Datan, vad det här går. Ett snabbrace brukar ändå vara en 3 minuter som på sin höjd. Men det här kommer inte att bli 3 minuter. Jag tar tillbaka det här. Ett race per video i alla fall. Och det här är inte
Ja, jag upprepar. Detta är inte ett snabb race. Men snabbt går det i alla fall. Och det är ett snabbt race, men inget snabb race. Och för er som är nya på kanalen. Ja. Vad är då ett snabb race? Ett snabb race. Det har väl jag myntat lite det uttrycket. Och det innebär då i alla fall. Typ så här Forza Horizon. När jag började köra fyran. Forza Horizon 4. Då var det korta videos. Alltså och korta race. Som gick snabbt att köra. Så kort video, korta race. Och det var det blev det som blev snabb race. Det gick så jävlar. Det gick snabbt att köra racet och videon blev kort. Alltså blev så och det gick så snabbt. Ja, ni förstår det i alla fall och det var det som slutade så att säga. Eller det var det som resulterade i snabb race. Som sagt, det här är inget snabb race. Det kan vi nästan vara överens om. Åh, jävlar! Det här är inget snabb race för det har liksom passerat. Vi har redan dubblat tiden för ett snabb race liksom. Åh! Kula. De ligger jävligt skönt i röven alltså. Klipp det. De ligger väldigt bra. Nära. Så vi måste försöka dundra ifrån dem på något sätt här. Det ska gudarna veta. Där har vi en jävel som är sögen på att köra om. Men det ska han inte få. I varsa. Eller något. Vad fan heter det? Alltså. Fan, det är bad time som vi gör ut nu. Det fan inte ens hälften av racet. Ja, nej men. Vi kanske får dela upp det här på två. Tack för att ni tittade och hoppas att ni... Nej, det var inte någonting. Jag bara skojar, vi kör klart det här förstås. Jag är inte galen på det viset. Kula. Fan. Ja, det är också en Lambo det där. Han är sögen nu alltså. Jävlar. Jag är stressad på riktigt. Fy fan vad jag är stressad. Läng då. Där. Ut. Du jäklar, fan. Nu förbannat. Nej, tabba det inte nu. Nu har det gått hälften av racet. Det är helt sjukt. Han också vad han ligger och trycker. Oj. Fan. Där höll vi på
och schabbla till det. Jävlar. Nu. Oh. Ja, nu kan vi dra ifrån lite granna. Så, nu kör vi igen. Fan, det här liknar lite... Det här liknar Irland lite, eller vad är det? Gotland som man är på i Horizon 4, va? Gotland. Jag undrar vad det blir för någonting i sexan. Vilket land det blir. Det kan ju bli ytterst intressant. Dock har jag faktiskt inte... Har jag faktiskt inte koll på vad det blir för land. Eller om det ens har annonserats. Forza Motorsport i alla fall. Kommer väl ut, va? Det kommer väl här i september, tror jag. Det ska bli intressant att köra. Jag har ju... Forza Motorsport 7. Oh, jävlar! Jag tror det var Motorsport. Jag kommer fan inte ihåg. Eller om det bara hette Forza. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Jag får kolla upp det. Fy fan, det här... Det är nog bästa racet jag har gjort på länge, alltså, och kört så jävla klint. Jag ska inte säga för mycket. Nu har vi snart kört 3/4 av racet, alltså 3/4. Men det är långt kvar än. Kula. Då. Varför sticker bilen så konstigt för? Åh jävlar. Här var lag spikes igen. Varför blir det så för? Jag hoppas att det inte blir för mycket på inspelningen. Jävlar, fan, och stress, det är de ju hack i helgen igen. Snart har vi kört 75%, men vi är bara på 68 än så länge, så... Bara 68 än så länge, det är... Kom igen, slog jag för 69, snart är det 70% av racen, herregud. Alltså gänget, det här är... Oh jävlar! Det här är... Helt sjukt! Helt sjukt är det! Nu tar de in här. Jävlar, han är sögen nu alltså. Jag hoppas... Nu är det snart 75%. Det är 25% kvar. Det är bra att det är lite rakor i alla fall. Eller lite rakare väg. Man kan dra ifrån lite. Är vilka bra däck man har också. Fan, vilka schyssta dojer på bilen man har alltså. Det är ju... Åh! Jag ser dem inte på minimappen än i alla fall. Men jag ser dem där borta. Stress.
Okej. Okay. Det är bättre att bromsa in lite ordentligt så man inte drar in i, drar in i väggar eller något sånt där. Då blir det bara ångest. Det är redan en jävla massa ångest av all stress här. Jävlar! ...82%. Kan man hålla ut ända ut? Jag vet inte. Efter ett tag så tappar man ju liksom koncentrerad. Man blir inte lika koncentrerad. För det är jävligt varmt här inne i studion samtidigt som... ...som det... Ja, man måste koncentrera sig. Och då det är ingen bra kombination, värme och koncentration. Fan vad törstig jag behöver vatten. Det är inte så att man kan pausa precis. Bara en sån sak. Snart är det... Har 90% av racet gått. Jättefan ens var vi är någonstans. Åh, gud! Kompa, där hör vi på och... Way! Jaha, vi har kört hela vägen. Hela vägen. Åh! Ser vi dem? Nej, fan, vi ser dem inte ens. Datolas förbannelse. Oh. Nu. Ja, fan också. Nu ser jag dem igen. Missar vi en checkpoint nu, då är det slut. Då är det över. Och jävlar, stressen är på topp. Stressen är på topp, det är så. Fy fan vad jag bara snackar jävla massa skit. Men jag kan inte bara ut och snacka. Då tror ni väl att jag typ har dött eller något. ...96%. Men vi har ju raceat över hela karta. Har ju gjort. Nu jävlar. Sista checkpointen, sen är det mål. Jag säger då det. Ohoho! Kolossen hette det där, just det. Fucking 18 minuter, herregud. 18 minuter och 2 sekunder är helt sjukt. Men! Hoppas ni tyckte det här var kul. Glöm inte att tumma upp den här videon. Och lämna en kommentar. Kommentarer, så jag skulle gärna vilja se en liten kommentar och höra. Ni kunna läsa lite vad ni tycker och tänker. Sådär. Men ni är helt underbara precis som det. Hej!